Hej! Idag tänkte vi prata om nödvändigheten att titta på hur vi kan komma rätt från början. Så frågorna är, hur kan vi komma rätt från början och är det nödvändigt att börja titta på det? Ja, om vi vill ha en ny värld, då måste vi på allvar börja titta på de här sakerna, va? Plus massa andra saker. Det känns som alltså, livet går bara på, va? Och världen går vidare och vidare och vidare och vidare. Den bara rullar. Så i hela agendan som är utlagt så här med alltså nyval i Sverige och så vidare och skolorna har börjat och arbetet har börjat efter semestern och så vidare. Allt bara går på. Det finns så lite tid och space för reflektion. Men också att människor ska kunna ta tag i vissa grejer eller komma ihop liksom och kommunicera runt vissa frågor, va? Så titta, vi bor i en liten by eller vad man nu ska kalla det, va? Och man ser människor, ingen pratar ju med varandra i en sån här by. Och jag vill inte i resten av Sveriges byar heller, va? Alla sitter hemma och tittar på TV, va? Så vi matas med agendan istället för att ta kommando, va? Om jag tittar tillbaks, den här idén som kom då, i slutet av 70-talet, i början av 80-talet, när man började prata om att det kommer att komma in massa indigobarn då, som man kallar dem. Och de här barnen då var ju sagt det första jag läste om det var ju att när människor från öst och väst kommer tillsammans och skapar barn, då kommer de få en viss frekvens av den här nya rasen, de kallar det mongolisk ras, va? Det låg ju tillbaks i vissa profetier att den nya människan kommer vara mongolisk. Och de här barnen kommer ett mongoliskt utseende och så vidare, va? Jag vet inte, det är inte så jag upplever att det är hela sanningen, men det skulle ligga något i det, va? Och där börjar man ju liksom tänka, jag börjar i alla fall tänka redan där. Hur ska man skola de här barnen? Ska vi bara låta dem gå in i dagis, skola etc. liksom in i världen precis som alla andra barn? Eller behövs det liksom att människor börjar reflektera på ett nytt sätt så här? Att komma tillsammans och skola dem på ett annat sätt eller hemskolning eller öppna nya skolor. I samband med det här liksom också, om går lite längre tillbaka, jag vet inte var de kommer de här, Krishnamurti, han skrev ett par böcker där om den nya skolan, om det var 60-70-talet. Jag vet inte riktigt, jag läste dem i alla fall när jag bodde i Indien då för många år sedan. Och fantastiska böcker faktiskt. Jag försökte få tag på de här böckerna, men jag har inte sett dem faktiskt. Jag köpte dem i Indien när jag var där. Och då beskriver han ju liksom skolan, hur viktigt det är att vara i skönhet, vara i stillhet, vara i meditation, vara i naturen. Allt det här, va? Som skulle liksom korrespondera då vad astrologin säger, att skolan ska ju vara enormt kopplad till planeten Venus egentligen. Skönhetens planet, kärlekens planet. Vilket det givetvis inte är. Och min upplevelse då när jag växte upp där 70-talet, 80-talet, 90-talet och så vidare. Det var att den här impulsen att starta nya skolor och komma ihop i communities mycket då på 90-talet framförallt var otroligt starkt, va? Nu blev det ju inte så här. Jag tror att många människor fick den här impulsen fast som var menad att komma ihop och starta nya projekt, va? Men jag tror inte det hände. Och jag tror att mycket av de här indigobarnen och de man kallar det kristallbarn på 90-talet och så vidare har kommit totalt snett enligt mig, va? Alltså det är inga nästan av de här som har blommat ut i vår tid, va? Otroligt få i alla fall. Inte alls som det var tänkt. Många skulle liksom leva i en helt annan medvetenhet idag om vi hade förstått allvaret i situationen och förstått att vi måste bereda plats för de här. Vi måste skapa ett space för dem att alltså växa i ett högre medvetande tillstånd. Det sker inte av sig själva, de blir bara inskolade i världen istället, va? Så den mörka agendan tog alla de här barnen, det är ju faktum egentligen, va? Och nu är vi där igen, va? Jag tycker att vi är i samma läge om igen, va? Nu är vi här igen, och jag är vi. Och mycket av de här impulserna som ligger i samhället nu, att folk ska flytta ut på landet, starta community och sånt. Det är samma som var då, va? På 90-talet framförallt var extremt starkt det här. Men också då hur man gör, va? Alltså människor igen in i det här byteshandel, hoppa av samhället, hitta nya vägar och så vidare. Och det är liksom något blockat nu med precis som då. Så det är en powerful tid. Och
Jag tror att det, liksom, det enda sättet är ju att människor börjar kontemplera det här på djupet och börjar prata om det och se vad som kommer fram ur det. Det är inte så jag sitter här på något så här färdiga mallar eller något sånt. Det gör jag inte. Jag ser bara att hela det som händer tar bara in människor i mindet och egot. Va? Det är vad jag ser. Mm. Jag hade en elev som sa till mig, jag startade en ny klass och så var det en elev som sa till mig, ja hej, jag heter det här och det här. Och jag hatar alla vuxna. För alla vuxna är så jävla dumma i huvudet. Så tänkte jag först blev jag lite ställd. Och vad är det här för en slags kommentar? Men när jag tänkte efter. Egentligen, vad är det han säger? Han säger ju fullständigt att vi inte ser vad som pågår. Han säger ju att vi inte förstår vad som händer. Han säger ju också att det borde vara på ett annat sätt. Det är det han egentligen uttrycker. Och någonstans i hans värld så har han ju förstått att någonting stämmer ju inte. Och jag tittar på mig själv och så tittar jag liksom, jag som vuxen, och jag har varit dum i huvudet? Ja, men det har jag ju faktiskt. För jag har också gått på hela den här agendan. Jag gick på utbildningar. Och det enda det gjorde, alla utbildningar, om man tittar ända från det att man var barn. Om man tittar från det att man var barn, alla högskoleutbildningar och universitetsutbildningar man har gått. Så det enda den har gjort är ju att den har tagit en i dualitet, alltså i separation från mig själv. Jag har hamnat mycket i känslokonflikter, jag har hamnat mycket i olika slags konflikter med andra människor. Jag har hamnat mycket i tankekonflikter. Jag har hamnat väldigt, väldigt långt ifrån frid och harmoni och lycka och kärlek. Och det var ju det man ändå trodde var meningen med att gå i skolan. Och jag tänker liksom, när jag tänkte på den här killen så tänker jag, någonstans så är det kanske det här han menar. Han kanske menar att vi behöver tänka om på ett helt nytt sätt och uttrycka oss på ett nytt sätt. Så jag håller faktiskt med att jag som vuxen också har varit totalt dum i huvudet tills jag förstod en dag att jag behöver göra någonting annat. Jag kan inte bara låta mitt liv rulla på så som det har gjort. Göra samma sak, leva i mina känslor, leva i mitt mind, leva hela tiden i det här kaoset. Och från den dagen när man insåg att man behövde förändra sig själv, när jag behövde förändra mig själv och gå en helt annan utbildningsväg. Alltså följa de som egentligen var väldigt, väldigt mycket mer medvetna än allt annat som finns här i samhället. Alltså följa mästarna. Det är de som är upplysta, det är de som är mest medvetna. Och när man börjar följa deras väg, alltså från den dagen jag börjar följa den, från den dagen har jag utvecklats mer i kärlek, mer i harmoni, mer i frid, mer i balans, mer i lycka. Och jag kan jämföra de här två utbildningarna, alltså jag menar då skolans utbildning och världens utbildning och den andliga utbildningen, alltså mästarnas väg. Om jag skulle titta på dem som två paralleller så skulle jag ju se liksom, den ena tar ju mig bara in i mindet, precis som du sa. Den tar mig in i mitt ego, den tar mig in i tävlan, den tar mig in i konkurrens, den tar mig in i olika slags falska bilder av mig själv, den tar in i massa saker som jag egentligen inte vill vara. Men om jag tittar på den andliga vägen, alltså mästarnas väg, kärlekens väg, den tar mig in i frihet, den tar mig in i lycka, den tar mig in i harmoni, den tar mig in i balans och den tar mig också in i en djup erfarenhet och djup förståelse. Det andra är ju ingen erfarenhetsbaserad grej, utan det är bara någonting som sker. Jag får bara till mig, ja, men nu ska du läsa den här kungen. Och tittar man på sig själv så tänker man alltid, nej men varför skulle jag läsa det här? Och det är precis det som eleven också säger, men varför ska vi läsa det här? Vad har jag för nytta av det här? Vad ska jag förstå av det här? Det är för att det inte är förankrat till mig själv. Men när man börjar gå den andra skolan, alltså mästarnas väg, då blir det ju en förankring i mig. Det blir en förankring i min erfarenhet, i mitt liv. Allting som jag gör, allting som jag studerar, alltså varje grej som jag studerar blir en erfarenhetsbaserad upplevelse. Och det är någonting helt annat. Det går inte att liksom bara ha någonting som någon bara säger till dig. Du ska kunna det här och det här och det här och det här. För det går ju inte in. Det går, man får ingen connection. Men med den andra typen av utbildning så får man verkligen connection. Och skulle allting basera sig på den medvetna utbildningen, på den medvetna linjen, då skulle vi utvecklas som människor. Vi skulle bli mer empatiska, vi skulle bli mer kärleksfulla, vi skulle bli mer sociala fast på ett fint sätt. Vi skulle inte hålla på att tävla med varandra så där hela tiden. Så därför tänker jag att det är väldigt viktigt att vi börjar titta, hur vill vi egentligen ha det? Det är ju ingenting som säger att det som vi har kommer att förändras, även om vi gör nya kursplaner och vi försöker och välviljan finns. Jag säger inte att välviljan inte finns, för jag ser ju ändå att väldigt många inom utbildningsväsen har en välvilja till att göra gott, till att hjälpa barnen. Men det hjälper ju inte barnen. Det är så många barn som ändå känner sig så vilsna. Och hur ska vi då göra? Ja, vi på djupet måste vi ju se, vad finns det för alternativ? Vad finns det för alternativ? Våran utbildningssystem är ju baserat på ett omedvetet sätt att tänka.
medan mästarnas väg är baserad på ett medvetet sätt att tänka. Så det handlar ju om omedvetenhet och medvetenhet. Om jag återgår till den här pojken då, så tänker jag ju också, men han kanske såg igenom. Han kanske såg att vi är fullständigt omedvetna. Det kanske är därför han säger vi är dumma i huvudet och jag hatar alla vuxna. För att vi är fullständigt omedvetna. Han kanske ser, för jag ser ju, man stängs av i en viss ålder. Jag ser ju det på alla elever som jag haft, kanske vid 10, 11, 12 så stängs de av. Den kreativa förmågan stängs av mer och mer och mer och man kommer mer och mer in i mindet. Och har man fortfarande den kvar, alltså sin kraft kvar, då kan man ju också se. Man kanske fortfarande är i sitt vittne så man kan hålla distansen och se. Och ser man då att det här är helt fel. Varför gör ni ingenting? Det är ju ni som måste förändra. Det är ju det han uttrycker, den här pojken. Och vi måste ju börja lyssna på de här signalerna. Vi måste ju ta det till oss och reflektera. Vad säger det här mig? Jo, det säger ju mig att jag är precis lika, jag var ju lika dum. Precis lika dum i huvudet som han tycker att alla vuxna är. Jag var ju det tills jag kunde se en annan väg. Ett annat alternativ. Jag tänker på det här med sådana här diagnoser som jag inte direkt tror på, som man kallar bokstavskombinationer. Va? Men om du har en kanske fjärdedel, tredjedel som går på medicament för bokstavskombinationer. Va? Och det är ju en otroligt stark signal att någonting är helt åt helvete. Va? Och även om mycket folk pratar om det här, men inte tillräckligt mycket. Va? Man tar det inte tillräckligt långt. Och man måste göra mycket radikalare åtgärder. Det här fortgår ju bara liksom om man försöker då ge dem medikament av olika slag för att trubba av dem och så vidare. Va? Men det är ett stort skrik på hjälp egentligen liksom. Och ingenting händer. Och det här har gjort på, alltså mycket av de här så kallade indigobarnen börjar skriva böcker. Men de är ADHD-barn och så vidare. Va? ADD-barn och så vidare. Men det är egentligen så det funkar. Alltså på en nivå är det ju liksom människor. För mig är många av dem är alltså den fjärde dimensionen så att säga. Den högra hjärnhalvan liksom skulle vara stark i många av de här barnen. Och du tvingar in dem i tredje. Du tvingar in dem i den vänstra hjärnhalvan. Och den krocken skulle utlösa det där vi kallar ADHD. Det är liksom min. Så det är en dimensionell krock egentligen. Det är mycket mer en andlig problematik va. Och problematiken är att de här barnen skulle behöva lära sig genom Venus egentligen, så som kosmisk lag förestår. Va? Den kosmiska lagen säger att skolan ligger i Venusenergin. Och allting av de här kosmiska lagarna, när vi bryter mot dem, vilket jag givetvis då, så får vi problem. Va? Så de här människorna kommer in här och visar den här problematiken. Och alltså det är så många som visar och ändå händer ingenting. Det är så få människor som kritiserar skolningen. Alltså inte, liksom, ofta gör man det, det behövs mindre klasser, det behöver liksom det och det och bla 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 bla. Men det är ingen som ifrågasätter själva grunden. Va? Att den grunden är att mata in den vänstra hjärnhalvan med massa information, va? Istället för att skapa kreativa, fristående människor. Va? Självständiga människor, människor som kan få lov att följa sitt hjärta. Va? Där har du mycket mer radikalt sätt att se det. Man tar inte saker tillräckligt långt. Va? Försöker lösa ett problem som har med andra dimensioner. Eller försöker du lösa inom tredje. Va? Det är det som är problemet. Och man kan ju också titta att själva modellen som vi menar då följa, den finns egentligen va. Den är redan utlagt, det här vi kallar planetär darm och så vidare. Alltså innan kriget där, då gjorde man ju ett försök då att göra en stor transformation på jorden. Och Krishnamurti som jag nämnde förut, han var ju menad att ta upp den här Kristusfrekvensen va, och visa människor alltså den sanna själsvägen va. Och sen var det meningen då att Rudolf Steiner då som skrivit extremt mycket böcker va, och liksom pratat om massa olika fenomen av extremt klarvoyant människa och enormt utvecklad människa som förklarar hela den mentala känslomässiga transformationen egentligen va. Och där har du ju andlig transformation, mental, alltså psykologisk transformation och sen hade man det här healing-systemet som en man som heter Gurdas började skriva på 70-talet va. Och det handlar egentligen om vibrationsmedicin, alltså frekvensmedicin. Där de pratar mycket om blommessens, essens, elixir, homopati, örter, oljor, mantran, visualiseringar, meditation, ja, etc. etc. Va?
och liksom ett system som var integrerat för att förhöja vår vibration i alla våra kroppar, va? Så de tre människorna har egentligen lagt systemet för transformationen. Men det är otroligt få människor som följer det. Det är så få människor som läser om det här. Steiner var ju också enormt inspirerad av Veda, va? Pratade ju mycket om det här med vedisk odling och astrologi och många saker, va? Så han var viktig där liksom. Så allting egentligen finns, det jag menar, men det är så få människor som tar del av det. För vi måste ha en gemensam vision hur vi går vidare. Och nu är vi liksom i en situation, alltså det måste bygga ett momentum, måste bygga en vibration som är tillräckligt stark där människor, alltså det handlar inte om mitt personliga uppvaknande längre, det handlar om ett globalt uppvaknande. Så det måste komma en frekvens där liksom jag som människa förenar min bön med 144 000 andra människor som känner nu räcker det, va? Nu räcker det här. Nu måste det ske någonting nytt. Den bönen måste vibrera upp tillräckligt starkt. Och då måste människor ha en gemensam nämnare, en gemensam förståelse där vi ser samma sak, va? Och det är den mästarfrekvensen som vi kommer tillbaka till hela tiden. Människor måste ha den mästarfrekvensen där vi följer liksom den kärleksfrekvensen som finns någonstans i oss alla. Men när människor inte känner igen den, då slår det här. Den här bönen kommer inte till sin rätt, va? För människor har så mycket egna uppfattningar, va? Istället för att följa det som redan finns där, va? Och det är otroligt, otroligt viktigt. Och där skiftar liksom världen, va? Så vi måste kräva mer skifte i, givetvis, det här ultimata här jag säger. Men också då i skolan och skolmaten och alltså kärleksenergier mellan människor etc. etc. Va? Och jobbsituationen för människor. Det är så mycket som måste läggas till rätta. Varenda facett i det här samhället måste läggas till rätta. För ingenting följer kosmisk lag. Det är det som saken, va? Så vi måste börja integrera kosmisk lag inom oss själva och någonstans försöka föra ut det så gott vi kan som individer. Och därmed, även om Rudolf Steiner var en pionjär för detta, så är det inte sagt att Waldorfskolorna är så här, utan de är ju också infångade in i världen. De måste också följa kursplanen. Även om de har en egen kursplan så måste de ändå följa den världsliga kursplanen. Men vi kanske måste titta om helt och hållet på kursplanen. Vad är det för innehåll? Vad är det för individer? Vad är det för människor vi vill skapa? Titta på alla era vänner, titta på alla era familjer, titta på alla konflikter som finns så nära er. Hela tiden så finns alla de här konflikterna i familjen, bland vänner, hela tiden tävlan, det är konkurrens, allt det här. Är det så vi vill att våra framtida generationer ska se ut? Så är det ju det vi håller på att uppfostra. Det är precis samma sak som vi också blev. Vi blev det där tills vi väljer att gå en annan väg till mötes. Och jag tänker, om man tittar på till exempel mobbning i skolan, vi har massa olika mobbningsplaner och vi har lika behandlingsplaner och tanken är god. Men vart kommer vi? Om vi tittar på den som kanske utsätter någon. Ja, men då pratar vi med den eleven och bla bla bla, behandlingsplaner och bla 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 bla. Men vad händer? Nästa gång går den ut och gör precis samma sak. Det har inte hänt någonting i personen själv. Så händer det, upprepande mönster kanske gör 10-20 elever illa eller vad som helst. Och titta på den som blir utsatt. Ja, då kommer den i skolan, då är den utsatt. Kommer på arbetsplatsen så blir den utsatt. Kommer någon vänner så är den utsatt. Mönstret upprepar sig. Det är ingenting som förändras i någon av individerna. Men om man tittar då när man börjar gå vägen mot sitt sanna jag, vägen mot din själ. Om man tittar därifrån, då kommer man ju till en insikt, till en erfarenhet. Jag kom till en insikt, nej men nu har jag skadat så många människor så jag var illa mitt eget beteende. Där förstår jag ju någonting. Och då förstår jag vill inte. Jag vill inte skada någon mer. Jag vill dela med mig av kärlek. Jag vill inget annat. Då har jag fått en erfarenhet av att jag inte vill skada någon annan. Där är det mycket större chans att jag inte kommer att göra det igen. Men om jag inte får den erfarenheten och den andra skolningen så är det ju omöjligt för mig att veta hur jag ska gå tillväga. För det enda mönstret jag har är ju bara att göra samma. Oavsett hur många som säger till mig, nej men så där ska du inte göra, det är inte snällt, du får tänka så här, du får göra så här istället. Så hjälper det inte när jag tagit in det till mig. Jag måste ju ta det in i mig, processa det i mig och därför måste det växa fram. Så jag kommer till en kärlek där jag vill leva i harmoni och kärlek med allt som finns.
Det är dit vi måste komma som människor. Och vi har så mycket olika planer och dokument, allt möjligt vad det finns i skolan. Men egentligen är det ju bara mind. Det är ju ingenting som efterföljs, eller man försöker efterfölja det, men det är ju ingenting som egentligen förändrar oss på djupet. Så vi behöver börja titta på var kan vi göra förändringen och var kan vi bli stabila i förändringen? Var kan vi leva? För jag tror i alla fall att alla människor som jag längtar efter att få leva i kärlek, harmoni, frid, allt det här. Jag tror att alla på djupet längtar efter det. Men om vi tittar oss runt omkring så är det nästan ingen som lever i det. Och vad beror det på? Det beror på att vi har en helt fel skolning med oss. Vi har med oss en helt fel skolning och vi behöver förändras. Och vi behöver ju som föräldrar börja kräva någonting annat. Vi kanske nu inför valet ska skriva till skolministern och säga men vi accepterar inte den skolan längre. Vi måste ju ha någonting nytt. Vi måste tänka på ett nytt sätt. Det är mäktigt, va? Ja. Det är så mäktigt liksom. Vi har verkligen målat in oss själva i ett hörn, va? Som människor allihopa av oss. Och nu står vi där hörnet, vi är helt inträngda. Vi är på väg in liksom, i ett samhälle som håller totalt på att integrera, en hel värld som håller på att integrera. Och, alltså, på ett sätt, den här implementeringen av ett kinesiskt förtryckssystem, det är ju liksom det som står på agendan. Så kanske om 5-6 år så kommer vi vara där, va? Allting kommer vara övervakat, allting kommer att vara kontrollerat, det är dit vi går. Om inte vi säger nej liksom i nuet, va? Då kommer det här att äga rum, va? Och det är så intressant, för det här är, alltså, det är ingen konspiration jag pratar om, det här är bara fakta, du kan läsa om det, va? Det står liksom, många människor talar ju om det här och har talat om det lång, lång tid tillbaks, va? Alltså vad planen är med oss då, som människor. Och jag tror att, alltså, vi måste ta det. Alltså jag, först och främst måste jag skifta inom mig, va? Jag måste skifta från mitt ego till min själ. Det är liksom det som är nödvändigt. Och därifrån behöver jag agera på det sättet som jag är menad att agera. Att varje människa har en handlingsplan inom sig. Men du kan inte nå den handlingsplanen förrän du förstår och grundar vem du är. Det blir otroligt svårt, va? För du kommer göra handlingsplanen utifrån ditt ego, va? Du måste göra den handlingsplanen från din själ. Så din grundfrekvens måste vibrera i kärlek. Din grundfrekvens måste vibrera i enhet för att den här planen ska kunna genomföras. Och där kan människor gå ut och börja agera inom skola eller inom omsorg, inom vård eller vad som helst, va? Men i en annan frekvens. Och därmed kommer det börja förändras inifrån alla de här systemen. Framförallt skulle det liksom innebära att många av de här systemen skulle braka ihop, enkelt uttryckt, va? Det skulle bli en omöjlighet. Det skulle bli så uppenbart om det var tillräckligt många folk som vibrerar i en hög frekvens. Det skulle vara så uppenbart att de här är helt ohållbara, va? Och många skulle liksom rasa ihop fortare och vi skulle behöva bygga någonting nytt efter det, va? Så vi är precis i den här balansen mellan det gamla och det nya, va? Och jag tror att det vi gör, det vi tänker, det vi känner, det vi agerar på, vår intention är otroligt, otroligt viktigt. Varje individ är så otroligt viktig, va? Och det är det inte egentligen, alltså ibland kan man tycka att det är en tankeproblem eller en filosofisk problem. Och så det är egentligen en humant problem, va? Att människan måste hitta sitt humana själv, va? Sitt sanna själv. Som skulle vara egentligen en otroligt enkel upplevelse av den du egentligen är. Det är liksom själva grunden. Och därifrån är det ganska lätt att se, för då skulle du se, alltså du skulle få översikt, du skulle kunna bevittna. För då vet du grundfrekvensen, den kärleken som vibrerar i grunden i hela universum, va? Och när du har den och känner den och erfar den, då kan du se alla andra vibrationer, va? För då har du liksom också en frihet i dig själv. I och med att du har det du verkligen söker. Det betyder ju också då är du inte så desperat liksom utanför dig själv. Nu ser du att människor är ganska desperata, va? Att hitta någon eller hitta en relation eller hitta pengar eller hitta vad du, och vara något och så vidare. Men det beror på att de inte har sig själva tillräckligt djupt, va? Du har inte en tillräckligt djup intimitet med ditt jag. Det är hela problemet, va? Får du det så vet du jävligt klart vad som är vad. Och där kan du börja urskilja.
Så mycket den här idén om att urskilja, det kallar man buddhi på sanskrit, att kunna se liksom vad som är vad, va? Och att buddhin måste vara riktad inåt mot själen, alltså ditt, så din urskiljning måste riktas till själen först och främst, för själen vet vad den är, visdomen. Och där börjar det hända någonting, så det här äger rum. Men jag tror att människor behöver titta på grundförutsättningen där, precis som jag säger, att alltså planen, alltså hur transformationen ska gå till, ligger framme. Och jag tror att många människor har inte studerat den här planen, de har inte tittat på det. Jag tror att många människor skulle behöva studera den planen för att förstå vad som ska äga rum, va? Och också givetvis hela sig själva på det sättet som skulle vara mest gångbart för dem själva, va? Och planen är ju egentligen att gå inåt och hitta, ja, sin själ och leva, ja, från sin själ. Det är, ja, egentligen planen, för när du börjar studera dig själv så studerar du automatiskt planen. Så det är ju ingen yttre företeelse. Du kan ju läsa vissa böcker, men det är ändå en inre resa. Du måste studera i dig själv för att kunna förstå och förankra dig utanför dig själv. Mm. Ja, och jag menar, det handlar ju om att hitta, alltså studera med de som är medvetna. De som har den högsta medvetenheten. Inte studera med de som är fullständigt omedvetna. Precis som allting går ut på att studera omedvetna människor. Titta på de som är mest medvetna, de som har mest klarhet, de som lever mest i kärlek. Det är de som har undervisningen. Det finns ingen annan som har undervisningen. Det är det medvetna, och vi vill ju bli medvetna varelser, medvetna människor som kan leva det liv vi är menade att leva. Precis som du sa, så är det här det enklaste egentligen, för allt det här finns i oss. Det är bara det att vi har lagt till oss alla de här olika beteendena, falskheterna och allt det här. Det finns i oss, det är vår enklaste natur. Titta på spädbarn. De föds i det här, de är liksom lyxaliga, de är bliss, de kommunicerar, de gör. De är där, de har det här i sig, de är där. Och titta på alla som går förbi ett spädbarn, alla ler. Alla visar ut nästan direkt. Och det är för att de är där, de är hjärtat. Och titta runt omkring dig bland alla människor som du umgås med. Titta hur många som är där. Så ser du, det är inte en enda som har behållit det här. Någonstans på vägen har allt det här försvunnit och man har fastnat i någon slags box och någon slags form. Och man är bara liksom helt fast, det finns ingen liv. Titta på människor runt omkring dig så kan du se, det är inget liv. Vill vi leva så måste vi börja leva på riktigt. Vi måste ju förstå vad liv innebär. Liv är ju kärlek, liv är lek, liv är frihet. Titta på många, hur många som känner sig fängslade. Man kanske har sitt drömjobb, men man känner sig ändå fängslad. Man måste upp tid på morgonen, man måste passa alla tider, man måste göra det. Och sen är hela dagen bara slut. Vi känner oss fängslade, även om vi har våra drömjobb, så är det inte rätt sätt. Vi behöver helt och hållet börja fundera på, hur ska vi kunna leva i frihet, i frid? Vad är frid och vad är frihet? Det är det jag menar, de här djupaste frågorna, de här ultimataste frågorna, de är så viktiga att titta på. För du kommer aldrig bli klar om du inte frågar saker totalt ultimat. Ultimat, vad betyder det? Ultimat, vad innebär det att vara människa? Ultimat, det ena med det andra. Vad är kärlek? Ultimat, va? Och så vidare. För ibland säger ju folk det här med så mycket kärlek och bla bla bla. Sen går det några månader sedan ni hatade den här personen. Då var det tydligen inte kärlek, då var det något annat. Och jag tror att det är något viktigt liksom. Alltså kärlek, vi såg det här, en mamma häromdagen. Mm. När vi badade med ett litet barn, va. Och då sa vi just vad oskuldsfull relationen var. Och kärleken mellan barn och mamma, det var som hela världen var borta, va. Otroligt vackert, va. Och det är liksom som ska ske i alla typer av relationer egentligen. Kärleken är otroligt oskuldsfull, den är otroligt ren, den har ingen liksom tyckande och tänkande, den har inget bedömande, den är fullständigt i acceptans. Precis som när du tittar på ditt, det här nyfödda barnet, du accepterar barnet totalt, det finns ingen bedömning i ditt huvud, va? Och titta på alla andra relationer du har, hur du tittar på någon, men du har alltid den här bedömningen, va? Den är liksom mindet, den är egot, va? Det andra är liksom fritt, va? Det ser du precis som det är. Och det är otroligt viktigt att komma tillbaka till den oskuldsfullheten i sig själv. Och då menar ultimat att du slutar döma dig själv, va? Du kommer döma alla andra så länge du dömer dig själv, va? Men när du kan titta på dig själv i fullständig acceptans, det är där du kan liksom bara älska, va, på riktigt. Och det,
det är så viktigt att göra det. Mm. Och när du kan börja älska på riktigt, då förändras ju allting. Allting kommer tillbaka till ursprunget. Allting kommer tillbaka till så som det är menat att vara. Och där börjar du också förstå hur illa du har levt. Du börjar förstå liksom, men hur kunde det gå så snett? Hur kunde jag hamna så långt från kärlek? Hur kunde jag hamna så långt från godhet? Hur kunde jag hamna så långt från mänsklighet? Ja, det är ju på grund av allt det vi går igenom. På grund av hela utbildningssystemet. På grund av hela samhället. Det är ju på grund av allt det som finns här ute som försöker trycka i oss någonting som vi inte är. Ja, man kan ju verkligen tänka hur lång tid det tar att tillrättalägga det här snyggsnett. Men ändå så tar det ju inte lika lång tid. Alltså man tittar på hur lång tid man har gått snett. Ja. Så den tiden som man ändå har börjat gå rätt går ju ändå mycket fortare. Ja, men man fattar ju att det tar lång tid att ändra, men det går ju ändå mycket fortare att komma rätt när man går på rätt skola. Verkligen. Processen är ju väldigt mycket snabbare och man upplever, alltså redan från första momentet när man börjar välja rätt skolning, redan där kan man uppleva en kärlek som man aldrig någonsin har upplevt. Redan där kan man uppleva en lycka som man aldrig någonsin har upplevt. Rätt skolning är ju bra sagt, va? Ja. För du går i fel skolning, ja, då måste du också gå i rätt skolning, va? Ja. Många skulle ju försöka tillrättalägga det, men inte med rätt skolning. Nej. Det är det jag menar, det är därför det tar sån tid. Exakt. Alltså man går så många omvägar i så många år, va? Och man går ju bara tillbaka till det gamla. Man går tillbaka till den gamla skolningen, för det är ju det man kan. Man kan ju inte den nya. Den nya är ju en helt ny erfarenhet. Ja. Och den måste man ju titta på från ett helt annat sätt, från ett helt annat håll. Ja. Utgå från en helt annan punkt. Ja, det måste utgå från vittnet. Du kan inte utgå från ditt ego mind. Är du nöjda? Ja. Tack så mycket.